den 20 december. Nu börjar vi verkligen närma oss julen. En 2 och en 0. Först måste vi trolla fram luckorna, okej? Okay? 1, 2, 3. Abrakadabra! Wow! Okej, okay. Nu är det bråttom. Välj en dörr och sikta på den, okej? Okay? Pyssla med Annika. Då är vi här igen och ska pyssla lite. Jag skulle ju bjuda pysselkompisen på fika idag. Men pysselkompisen hörde att jag var sjuk och ville inte komma. Och det var tydligen lite olägligt att bli smittad så där. När det börjar närma sig jul. Men så blev jag lite misstänksam mot den här som sitter här, känner jag inte igen. Och så tänkte jag att pyssekompisen kanske är som en sån här skitskumma. Som kan bli jätteliten. Och sitter där och bara busar. Lite skumt. Ja, får se. Kanske är någon som sitter och fnissar där. Men jag har fått en pysselpåse. Då sa pyssekompisen att jag skulle behöva en penna. Så jag har fixat en penna. En sax och ett limstift skulle vara bra att ha och någonting som var runt. Och jag vet inte riktigt om jag behöver något stort litet mittemellan runt så att jag har lite att välja på här. Vi får se vad som finns i påsen och vad man kan göra. Inte alltid man får veta allt. Som en liten polkagris här. Vitt och rött papper. Och ett lite mer rött. Oj, här kommer klistermärken också. Oh, det tycker vi om. Klistermärken. Jag tror inte den ska sitta fast där. Ja, nu tror jag pysselkompisen är så lite vanligt snål mot mig. Det ligger säkert mer saker i era påsar. Ha lite runda saker. Den här stora plats. Ja, det får man faktiskt. Nu man ska göra så stort som möjligt här. Vad ska man ska göra? Det är väl lika bra. Jag ser om den får plats på det här vita också. Oj, det är precis. Locket till en tekanna kan vara bra att ha. Så att jag ritar väl runt här då. Så kanske jag håller en idé vad man kan göra. Oj. Och på den röda också. De blir två likadana. Lika stora. Sen är det bara att klippa. Runt, runt, runt. Jag hörde något där. Jag tror att det hängde sådana här polkagrisstänger i våran gran. Just nu ser jag inte en enda.
pysselkompisen kan vi inte komma hit och äta upp alla. Får man inte göra. I alla fall inte före jul. Två fina cirklar. Nu kan man vika dem här på mitten. Ska vi se om man kan göra det. Den röda också. Nu kan man nämligen göra ett hjärta. Man liksom öppnar upp den ena och sätter in den andra där. Och det var nog här det är bra att ha det här limmet. Om ett hjärta och en korv. Ungefär som det här. Fast inte så avancerat flätat. Vi ser om jag hittar ett bra lim. Det gäller att bara limma på rätt ställen här. Vi börjar på den där sidan. Roten. Vi går på den här sidan sen. Så. Så att man fortfarande kan öppna den. Och lägga någonting i det. Jag bara tycker att det liksom prasslar och låter lite grann. Jag vet inte. Kan man limma på den här också. Kan man sätta upp det så man kan hänga upp den. Sätter jag mig på insidan där. Men vi sätter dem på utsidan också. Så jag sätter limmar ihop alltihop här. Så. Men jag fick ju lite sådana här klistermärken också. Kan man ju sätta på och pynta lite grann. Små stjärnor har jag fått. Jag vet aldrig vad man får i sin. Jag hoppas att ni håller er friska där hemma. Jag hoppas att ni får en fridefull jul. Att det börjar närma sig. Julen. Man har lite på sig också. Jag har sett att det har dykt upp 3 små julklappar under våran gran. Superspännande. Men jag tror de är till våra djur faktiskt. Även djur vill ha små julklappar har jag förstått. Så de ska få lite dem också. Tänk er de här djuren som stod i stallet när Jesus föddes. De som fick en liten bebis i julklapp. När de vaknade på morgonen. Istället för mat i krubban så låg det en bebis där. Inte alltid man får en hel bebis i julklapp. Nu klistrar jag klistermärken här. Jo. De var så fina. Nu byta hjärta. Se om det passar till dig. Ja, kanske. Ska vi sätta dig då? Undrar om det är pysselkompisen som lurar mig där. Om det är bara jag som inbillar mig små prassel och fniss. Jag vill inte bestämma mig om det är lik eller inte.